Det blir bara en poäng i Uppsala, men jag får gratulera till första målet. Ja, tack så mycket. Det var väl på tiden. Jag har haft många lägen här sen jag kom hit, så det var kul att se pucken studsing. Hur ser du på din roll här i Allsvenskan? Är det lättare att komma till läge här än i SHL? Svårt att säga, både ja och nej. Jag spelar lite mer här än vad jag gjort här med HV. Och det är ett lite annorlunda spel, men jag tycker att det börjar sätta sig mer och mer. Och jag börjar komma in i min roll här i laget och i spelsystemet och sådär. Och behöver inte åka runt och tänka så mycket som jag gjort de andra matcherna kanske. Utan nu kan jag släppa loss och köra lite mer. Speciellt idag tycker jag att det kändes lite bättre än de föregående matcherna. Varför blir det bara en poäng? Vi är inte redo från start, så enkelt är det. Almtuna kom ut bra samtidigt som vi kom ut mindre bra. Ändå hade vi snackat om att vara redo här och ta kommandot. Men jag tycker att Almtuna för matchen i 30 minuter. Sen tycker jag vi tar över. Och tyvärr räcker det bara till en poäng idag. Är Almtuna så bra som du trodde att de skulle vara? Ja, vi hade snackat om det innan och coachstaffen sa här att det är ett bra organiserat lag och kanske det bästa organiserade laget i ligan. Så vi var väl förberedda och vi visste om det. Och som sagt, de spelar jättebra och stabilt defensivt. Forechecka hårt, backchecka ännu hårdare, så vi kommer inte så mycket lägen. Målet du gör är kanske inte din karriärs snyggaste, va? Nej, men de räknar sig också. Nej, det var lite flyt där. En enhandspoke som studsade in mellan armen, tror jag. Men det var kul att se den gå in. Det är också det som gäller att vara viktigt, att vara på tårna. Ja, precis. Man måste gå in där på mål. Det tycker vi hamnar lite mycket utsida i de första halvan av matchen. Så, sen tycker jag vi tar oss in lite mer på kassen och skapar lite mer tryck där. Du sa att nu har du kommit på plats lite bättre, men det är bara två matcher kvar på utlåningen. Känner du att du vill vara kvar en längre tid för att du ska få chansen att verkligen visa vad du går för? Ja, absolut. Men vi får väl se vad HV säger och vad Malmö säger och sådär. Men jag trivs jättebra. Grabbarna tar hand om mig. Vi är jättebra i laget. Jag känner att jag kommer in mer och mer i allting nu. Så självklart har det varit kul att stanna. Men det är inte jag som avgör just nu. En sån här resa till Uppsala, det är ju kanske inte det mest glamorösa man kan göra. Hur mycket skiljer det sig i SHL jämfört med resor och sånt? Ja, det skiljer sig ganska mycket. Speciellt Malmö geografiskt jämfört med Jönköping är lite sämre. Men det är ingenting man ska skylla på, utan jag har spelat juniorhockey och åkt buss i många timmar i mina dagar med, så det ska funka.